Det är dags igen för lilla veckans valfläsk. Denna vecka extra hårdstekt och krispigt och med massor av ketchup och lingonsylt. Lätta nyheter på lätt svenska för alla lättsinniga lättingar där ute i cyberrymden. Flera utländska företag säger just nu att de är rädda för att skicka sina anställda på uppdrag till Sverige. Sverige ses numera som ett högriskområde, dels på grund av alla hemska skottlossningar och bombdåd, men också för att de här företagen är jätterädda för att deras anställda ska smittas av, och jag citerar, kronisk världsfrånvändhet. Alltså samma sak som när Pelle i tvåan trodde att han kunde flyga och hoppade ut från gymnastiksalens tak. Aj, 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 stackars Pelle. Samtidigt berättar den polska korvtillverkaren Ister Krasko för Lilla Valfläsket att några av deras bästa korvutvecklare nyss kom hem efter ett 2 dagars besök i Stockholm, under vilket alla hade färgat håret blått, bytt kön, gjort abort, eldat upp grannens bil, protestbombat en trappuppgång i Akalla på grund av taskig barndom och dessutom börjat jobba extra som drag queens på en avdelning för tidigt födda bebisar. Ja, ett ställe där man lär tjejbebisar att tycka om färgen blått och pojkbebisar att leka med dockor. Vi skickar dem hellre till Kongo, säger Ister Kraskos vd i ett känslosamt uttalande, och jag citerar. Där kan de i och för sig få både ebola och denguefeber, men hellre det än att de ska komma hem till Polen och vara som er svenskar. Slut citat. I USA säger man nu att militären skjutit ner ett UFO över delstaten Alaska. Det här tefatet kan komma från Venus, men till Lilla Valfläsket säger företrädare för planeten Venus att de inte har skickat några UFO:n till jorden på jättelänge. Däremot så vill de ha tillbaka Per Bolund. Och även i Sverige har det pangats ballonger. Igår sköts en väderballong från Israel ner i ett av Malmös ytterområden. Enligt Fabropolisen så var det några dumma skinnskallar som låg bakom nedskjutningen. Den israeliska ballongen var rosa och hade en stor målning av 2 pappor som pussade varandra. Det här gjorde skinnskallarna jättearga. De skrek något på arabiska och sköt med sina kulsprutor i luften innan de sprängde sig själva i luften med ett bombbälte. Israel hälsar till Lilla Valfläsket att man visserligen skickade över väderballongen till Malmö för att undersöka debattklimatet där, men ändå mest för att retas. Och i Botkyrka i Stockholm utbröt skottlossning på ett kommunmöte häromdagen. Tanterna och farbröderna som bestämmer i kommunen hade samlats för att ta beslut om att förbjuda skarpladdade pistoler på kommunens fritids. Man har nämligen haft problem en längre tid med pojkar och flickor som skjuter på varandra runt pingisborden. Men nu blev det alltså skottlossning även hos de vuxna. Socialdemokraterna, som är det parti som bestämmer i Botkyrka, säger att man har undersökt det hela noga, men att det verkar ha rört sig om smällare och att blodet på golvet inne på kommunhuset, det var bara ketchup. Ha, vilken tur! Och från Finland meddelas att landets självförsörjningsgrad när det gäller mat, medicin och bränsle är den högsta någonsin. Det betyder att om det blir krig, då klarar sig Finland själva i 10 år. I Sverige säger en myndighet som kallas SBU, Myndigheten för samhällsskydd, beredskap och utgivning av knäppa informationsbroschyrer, att Sveriges beredskap är jättebra. Myndighetens vd, Fanny Lou Blåhårsdotter, säger till Lilla Valfläsket, och jag citerar, just nu har vi i Sverige så många genuspedagoger att vi till och med kan exportera dem till länder som Tyskland, Frankrike och Wakanda. Slut citat. Och en genuspedagog, det är alltså en tant eller en ung tjej som har tagit studielån för att läsa på universitetet i mellan 6 till 8 år, och så att de sen kan få jobb av staten med att tala om för oss andra att snoppar är dåliga och snippor är bra. Så det är så. Och i förmiddags meddelade regeringen och hela Rikspolisstyrelsen att
hela Sverige just nu klassas som en så kallad särskild händelse, det vill säga när det är extra allvarligt och farligt. Och det med anledning av den senaste tidens spontana skjutningar och oförklarliga explosioner i hela landet, från norr till söder. Till lilla valfläsket säger justitieminister Gunnar Strömmer att han, liksom sin företrädare Morgan Johansson, även kallad goddagspilten, tycker att läget är oacceptabelt och att man nu ser över alla rutiner och tillsätter en övergripande utredning som en gång för alla ska utreda alla tidigare utredningar när det gäller den skenande kriminaliteten. Och så veckans vuxenord. Sverigebilden. Det är alltså det vi vill att människor i andra länder ska tänka när de hör namnet Sverige. Små röda stugor, blå sjöar, gröna ängar och två pappor eller två mammor som är ute och går med sitt lilla barn som inte har något kön. Istället för att tänka på brinnande bilar, sprängda hus och skolelever som blivit skjutna med automatgevär på skolgården. Många ljuger just nu om Sverigebilden och försöker hitta på att Sverige har problem. Om du hör någon vuxen som gör det, till exempel din mamma eller pappa, då ska du ringa polisen på en gång och be att få tala med någon som kallas åsiktshandläggare. Det är en snäll tant eller farbror som då kommer att göra så att mamma och pappa får åka på en lång semester och lära sig att säga rätt. Vi ska också få en kommentar från mannen på gatan, doktor Dängrot, som är överläkare på Danderyds psykiatriska klinik. Sverige. Jag är skeptisk. Syster! Och den här veckan har vi ett extra vuxenord. Felskjutning. Det är när en pojke som har haft det tufft i skolan tar ett gevär för att skjuta någon han inte gillar men råkar skjuta fel person. Vem som helst kan göra en felskjutning och eftersom det inte var meningen att skjuta fel så måste vi förstå att den här pojken kanske mår jättedåligt. Mycket sämre än den han råkade skjuta, även om den personen råkade dö eller kanske bli sittande i rullstol resten av livet. Det var allt från lilla veckans valfläsk för den här gången. Vi är tillbaka nästa fredag om två veckor. Fredag om två veckor, förlåt mig. Så kan det gå. Tack för mig så länge. Tjofadrittan, Lambo.